Tack. Supertrevligt att vara här. Jag heter Martin Garvitz och är neurofysiolog och jobbar också vid Birgit Rausing Centrum för medicinsk humaniora. Och jag tycker det är jättekul att få presentera min nya kompis här också för er. Ja, Stefan Larsson heter jag. Och ni ser inte neurofysiolog. Däremot är docent i något som heter teknik och social förändring. Samhällsvetare som försöker fatta vad det betyder att vi har AI i samhället och som gör massa saker kan man säga. Mm. Och så är jag då samhällsvetare på LTH, vilket är väldigt kul tycker jag. Bra skärningspunkt för mig. Precis. Och när jag tänkte på det under de tidigare presentationerna hade vi pratat om döden så mycket så det nästan känns lite hemtomt. Det är inte så där, alltså man slappnar av lite, ångesten släpper och döden. Men känn efter i övermorgon om det fortfarande sitter kvar. Därför att jag tror inte det. Vår kultur är så djupt rotad i det här att vi håller döden på avstånd. Och det finns ju ingen dröm som är äldre, skulle jag gissa, än den här drömmen om att leva för evigt. Leva bortom vår egen levnad, så att säga. Därför att det känns så jäkla sorgligt att dö, som Katarina berättade om. Men, och kanske ännu sorgligare att se sina nära och kära dö, som du också berättade. Nu är det ju så att eftersom jag är neurofysiolog och som redan innan har hört här att vi finns ju i vår hjärna, så ligger det ju nära till hands att tänka att med någon sorts hjärntransplantation eller något sånt där så skulle vi kunna överleva oss själva. Och det där ser man ju i olika kulturella uttryck som film, litteratur, och det är inget nytt fenomen, eller hur? Men nej, precis. Det har pågått länge. Ja, absolut. Det har funnits väldigt länge. Och ofta så är de som pratar om detta, de är ju då inte neurofysiologer som jag. Så jag tänkte vi skulle reda ut det där innan jag lämnar över ordet till Stefan. Jag tror så här att den hjärna som vi har i vårt huvud, din hjärna Stefan till exempel, 85-86 miljarder nervceller. Vad säger du, Bitte? Är det på ett ungefär rätt? 86 miljarder nervceller. Om ni tyckte det var svårt att fatta, nu har Emma gått här, men hon pratade om sina miljarder år. Men det är inte bara 4 miljarder år, det är 86 miljarder nervceller. Det är fruktansvärt mycket. Och varje nervcell har ungefär 1000 synapser, alltså 1000 kontaktpunkter med varandra. Det blir en fruktansvärd massa kontaktpunkter. Och det är i de här kontaktpunkterna som information förs över mellan nervcellerna. Och det är denna överföring av information som genom evolutionen och genom vår egen uppväxt har format vår hjärna. Vi har fått vår hjärna genom evolutionen. Homo sapiens är 200 000 år gammal ungefär. Vi här är ungefär någonstans mellan, ja, make an estimate. Men vi har en uppväxt som varar under några år. Och under den här tiden så lär sig vår hjärna om vem vi är. Vi blir oss själva. Ni hör redan nu att det här låter ju fruktansvärt komplext och komplicerat. Något som är nästan ännu mer komplext och komplicerat än själva hjärnan och dess biologiska struktur, det är vårt mänskliga medvetande, the human mind eller human consciousness. Det är knappt så vi ens kan definiera vad det är. Ännu mindre förstå det. Vi kan inte riktigt analysera det. Och ändå finns det folk som tänker att detta, the human mind som finns i vår hjärna, är någonting som vi på något sätt ska kunna upload in i en låda. Alltså, jag säger bara så här, glöm det. Det kommer inte funka. Det kommer ta mer än den här miljarden år tills jorden går under innan vi har kommit så här långt i utvecklingen. Nej, då tycker jag det är mycket intressantare att vända lite på det. Om det är så att jag inte vill att, om jag har fattat att jag själv kan inte överleva mitt liv, men kanske vill Stefan liksom komma ihåg mig på något sätt. Hur gör du då, Stefan? Att hålla mig levande? Att du håller mig levande? Ja, förstår du vad jag menar? Ja, absolut, absolut. Det är ju också någonting som har funnits i sci-fi mycket. Man har tänkt hur ska man ha kvar någonting länge? Och då är det ju inte bara subjektet. För här är ju två sidor. Det ena är ju subjektet som man föreställer sig ska leva vidare, laddas upp, vilket format som helst. Den andra sidan är ju
efterlevande i ljuset av. Liksom. Så om du ska vara kvar, då blir det ju bilden av dig. Idag skulle ju AI-forskare prata om det som data om dig, som då kan vara i text, hur du skriver sms, hur du skriver e-brev eller som ljud. Mm. Hur du har pratat in på min telefonsvarare saker. Mm. Det kan man använda. Bild finns ju inspelat massa. Vi är just nu på YouTube till exempel. Det finns ju video rörligt. Mm. Det är ju träningsdata som AI-forskare pratar om nu då, som man kan använda för att träna upp en slags avatar av dig. Mm. Jag tänkte vi ska hoppa till nästa slide här så får vi se. För det är så här våra samtal har gått mellan mig och Martin. De här två sidorna av någon slags efterliv eller idéer om efterliv som har blivit mer konkreta på sista åren, vilket jag har försökt reda ut. Jag vet inte ens om det går för mig att berätta om via böcker, men ja, det är ett bokkapitel. Nu försöker jag visa även våra vänner på nätet där. I den här boken om digitala automated futures. Och mitt bokkapitel handlar om vad jag kallar nekrorobotik. Så idén om att träna upp en avatar eller någonting med agens baserat på data från en person som har gått bort. Så individuellt så relevant. Nekrorobotik. Det låter som någon sorts perversion tycker jag. Ja, man får ju tycka precis vad man vill. Men ni ser den här bilden här uppe är ju samma idé, fast då är det en chef på Amazon som utvecklar Alexa, en sån här högtalare man kan prata med, som har en ganska, vad jag tycker, lite naiv sådär sales pitch kring att man kanske mormor kan vara kvar i högtalaren och så kan ju mormor läsa sagor och så. Lite som att det inte skulle väcka några utmanande frågor. Det är ju bara kul att ha mormor kvar. Mm. Ungefär så. Sådana exempel fick mig att börja fundera lite mer på de här, det som jag ofta är ute efter, någon slags förjuridisk fråga. Vad som är liksom, vad tycker vi är rätt och fel här då? Vad tycker vi liksom principiellt är det viktiga? Är det helt nytt, ett nytt fenomen, eller har vi etablerat normer sedan innan? Mm. Och då hamnar man ofta i någon slags, det finns några normer, det finns vissa juridiska etablerade saker som vi pratar om, medgivande. Man har ofta idén om att fråga personer och så, vad de tycker om hur de ska behandlas senare när man har gått bort. De idéerna finns ju, men när det gäller just den här typen av skapa ny agens så skulle jag säga att det är inte så etablerat. Om vi tar nästa slide ska vi se några... Ja, men vänta. Mina föräldrar gick båda bort ganska nyligen och jag har ju massor med fotoalbum med dem där de figurerar. Jag har aldrig frågat dem om det är okej, men jag behåller dem och tittar på dem. Nej, det här, ja, men det är väl, på vilket sätt är det annorlunda? Där är det ju så som vi har gjort under väldigt lång tid, haft olika artefakter för att minnas de som har gått bort på massa olika sätt. Det som jag skulle argumentera är lite nytt är de här exemplen som jag liksom skrapat ihop från olika medierapporteringar, att nu kan man ju skapa någon typ av agens i det. Alltså, agens, okay. Ta den blåa boken där, Talk to Me. Det är en journalist som har skrivit om den här typen av röst-AI. Och i sista kapitlet så intervjuar han sin pappa som var döende. Så han skapade ett material i text. Och sen så kom han på att det här skulle jag kunna träna upp en bot. Mm. En chattbot på den här textmassan. Så det där begreppet agens kommer in, att de faktiskt gör någonting. Ja, aktivt. Som om personen den, faktiskt sa något nytt efter döden. Mm. Och det är ju såklart, det kan man ju tycka mycket om, men det är en slags idé om att det här nya representerar den gamla. Men man kan också se det som ett sätt att hantera förlusten. Han gjorde det och insåg ju när han skrev, började på den här bot-idén, att han måste nog fråga folk. Och då frågade han sin pappa innan han hade gått bort. Han frågade familjen, vad tycker ni? Och alla var liksom milt positiva. Men testa, gör det. Mm. Så byggde han en sån bot som han sen chattade med efter pappan har gått bort. Familjen fick vara med och chatta också. För då byggde det på allt den här intervjuerna. Så att det fanns mycket liksom anekdoter och sånt som kunde hämtas in i botten och berätta. Ja, det är som när jag var 21 och gjorde det här, sa botten. Som om det var pappan som var kvar. Oj då. Och sen har det använts lite olika historier där. Bland annat, ni ser den med Jessica där. Och den använde jag som en historia för att visa att det väcker massa rättsliga utmaningar också. Där var det en chatbotutvecklare som använde textmeddelanden från sin bortgångna flickvän. Men han hade bara begränsad access till det här botverktyget. Det var en så kallad GPT, alltså OpenAI, ett sånt där företag som utvecklar. Han hade access till den, men bara begränsad access. Så ju mer han använde det så tickade hans access bort. Ett antal krediter kan man säga då. Det gjorde att chatbotten som då för honom respekterade hans flickvän Jessica
tickade bort. Så att till slut så hade han inte access till den botten längre och då försvann hans uppträdande chatbot. Men det ställer också en del frågor. Ja, precis. Jag måste bryta in här. Men kan inte det här bli någon sorts dubbelsorg? Eller det kan ju hända konstiga saker. Men den här botten kan ju säga grejer som man tänker, så där hade pappa aldrig sagt. Nej, det kan den ju absolut inte. Den kan ju säga liksom, Stefan, jag är verkligen besviken på dig. Hur kunde det bli så här? Absolut, absolut. Det är bra att säga om det. Men då ska man ju säga att det inte representerar det som han... Det kan ju också sägas också som man tycker, äntligen nu är han äntligen stolt över mig. Ja, det var han aldrig i livet. Ja, du är lite mer optimistisk. Ja. Men jag ställer också frågan på den som erbjuder tjänster. Om man går, då blir det någon slags en marknadsfråga. Mm. Bör det finnas på marknader eller ska man tänka sig att juridiken ska intervenera med den typen av marknad? Mm. För om man erbjuder tjänster som... Man ska helst inte ha så här kvartalsekonomier och så går de i konkurs och så försvinner liksom ett arkiv av avatarer. Ja. Den frågan är med där också. Och sen den sista bilden som jag inte... Det finns lite filmer från det. Det är kanske det visuellt starkaste tycker jag. Och den är lite jobbig för mig att titta på. Men det är en kvinna i Sydkorea som fick hjälp med att bygga en så här 3D-värld baserad där hennes bortgångna dotter var med som en figur. För hon ville så gärna träffa henne igen. Mm. Så kan man följa den resan i de här filmerna. Och så fick hon träffa liksom... på ett sätt, sin dotter igen. Mm. Det är ju väldigt starkt, men det visar ju också på hur visuellt duktiga teknologiutvecklarna har blivit. Vi kan göra saker med ljud och bild och text och det kan framstå som att det är personen som vi har förlorat som är där. Och samtidigt så väcker jag, använder det i kapitlet som en fråga för vem borde få bestämma över det här då? Mm. Ska man tänka sig att man ska luta sig mot de som har gått bort eller kan man tänka sig de efterlevande? Kan ha olika åsikter, såklart. Konflikter efteråt. Finns det en pappa som hade åsikter? Framgår inte av videon. Nej. Men det kan man ju mycket lätt föreställa sig. Mm. Och då ställer jag också frågan, hur ska det sorteras idag? Ska det bara vara helt upp till oss? Eller skulle man försöka stressa? Eller säga att vi borde ha en slags testamentslig angivande av vad man tyckte var rätt. Men å andra sidan, här var ett barn som gick bort. Mm. Eller ska alla föräldrar få bestämma över detta, även om de inte är överens? Ja. Mm. Juridiken ger inget svar. Svårt. Och hur, finns det någon uppfattning av den här, vilka känslor det här väckte hos den här kvinnan? Alltså var det... Ja, det beskrivs som en väldigt stark, ja, inte alls oväntat, det känns ju konstigt att säga, men en väldigt stark upplevelse för henne. Mm. Men jag hittar inget om övrig familj och så. Nej. Helt enkelt. Men ta sista bilden bara för att visa den här. Och detta är inte så mycket framtidens död eftersom det är ett företag i Sydkorea som erbjuder den här tjänsten då, att man kan gå och spela in sig själv mot slutet av sitt liv. Då bygger det på att man förstår att man är i slutet av sitt liv och så vill spela in. Och så intervjuas, spelas in, filmas så att de efterlevande sen kan ha en slags avatar och snacka med. Där är det ju verkligen en tjänst bara, rakt av. Mm. Som om vilken tjänst som helst kan man säga. Mm. Där är vi ju inte kanske ännu här omkring. Jag har inte hittat några i Sverige. Så. Det är ingen utbredd praktik och så. Men jag tror samtidigt att det där kommer bli en fråga som väcker behov av vad tycker vi är okej då? Det ställer frågor kan man säga. Absolut. Och tekniken är ju där då. Här blir också en fråga om versioner. Liksom vilken version av sig själv är det man vill lämna? Är det precis i dödsögonblicket eller är det när man är lite yngre eller när man är väldigt ung och spänstig? Och så lite knyta an till de här frågorna som du tog upp, Katarina, också i de här böckerna. Hur kommer barnen att minnas mig? Här kan man då plötsligt välja. Mm. Mormor var väl rimligen inte mormor ett tag också. Hon var ung, förmodligen. Vilken version? Ja. Några av de här frågorna finns redan i liksom, alltså filmindustrin och ljudboksförläggare och så har tänkt över hur sekundär användning av inspelningar av skådespelare och liksom uppläsare ska hanteras. Och då löser de det med kontrakt när man har börjat förstå det. Typ han som är rösten till Darth Vader, James Earl Jones, är ju 92 år ungefär. Han har sagt att jag kommer inte spela in Darth Vader mer. Jag kommer inte vara Darth Vader mer. Däremot får min röst, så som den inspelade under de här 5 decennierna av Star Wars, den får användas av Disney-koncernen för 700 miljoner till nya serier av Darth Vader som nu kommer komma snart då. Ja. Men det betyder att tittar man på de senaste liksom, Disney
uppstyrda Star Wars-grejerna så finns det röster där som då är bland annat av bortgångna skådespelare. Mm. Och det kommer ju, ja, det kan man ju lösa med avtal på ett sätt, men det, den där frågan är vi precis på gränsen in till nu, att snart kommer vi ha liksom ett helt filmbibliotek av avlidna skådespelare. Mm. Vad är rätt då? Om de inte har ett avtal, om de inte angett. Mm. Ja, det är spännande. Ja. Ska vi ta den sista sliden? Sista. Jag är jätteintresserad av vad du har berättat, Stefan, men jag är också väldigt nyfiken på publiken. Och så här, för du har ju liksom lagt upp, du har ju inte gett några svar egentligen, eller hur? Nej. Du har ställt de viktiga frågorna. Ja, och jag tänkte att vi skulle få svaren från publiken. Ja, sista, för att summera den sista här då, det är lite så här, dels är det ju, om man ser det som en minnespraktik, minneskultur och så är det såklart inget nytt. Eller lite nytt är någonting stort. Och där går jag till, det är därför jag har böcker. Ni får gärna gå och bläddra sen till Hans Ruin, Being with the Dead. En väldigt god analys av minnespraktiker i många olika kulturer. Och han och jag har argumenterat om det här lite också. Så jag har sagt, men det här med att skapa agens, det är nog ändå nytt, tror jag. Och så är han lite så här, kanske. Sen den juridiska frågan, vem bör få bestämma? Det är inte löst. Och typ personuppgift, när vi tänker dataskydd och sånt, där kan man ju tänka sig att vi har rätt som liksom personer och få bestämma över våra egen data. Men när vi dör så är det inte personuppgift längre, då är det bara data. Sen kan man vrida och vända lite på det med patientdatalag och sånt där. Men det är ändå i grunden så att lagstiftningen, skyddet dör med personen, den biologiska personen då. Och sen kommer vi i praktiskt möta här i skillnad på de här privata personer som inte är kända eller kändisar. För kändisar blir mer och mer använda för att bygga avatarer på. Och så marknadsfrågan har vi pratat om. Och sen kan man ju också föreställa sig, lite för det är lite läskigt att tänka på, det kan också missbrukas. Mm. Vår röst surfar runt på nätet. Och det, eller liksom all vår inspelade data finns ju där. Det går att bygga små avatarer på mig och skicka dem på andra. Vi har inte sett så mycket av det nu, men det kommer vi snart se. Frågor, kommentarer, ja. Även YouTubarna får gärna ställa frågor, jag har förstått. Tack, Stefan.